Bonde nummer två heter Gunnar och bor längst ut på Visingsö i Vättern. Han är 48 år och en jordnära och mycket djurkär bonde som har letat efter den stora kärleken i många, många år. Det behöver inte alls vara någon bondmora, utan det kan vara precis vem som helst. Det var så härligt i den här filmen, Grabben i graven bredvid. För där var det just så omaka som träffades och som fattade tycke. When it's not always raining, there'll be days like this. When there's no one complaining, there'll be days like this. Everything falls into place like the flick of a switch. Well, my mama told me there'll be days like this. Hej, hej! Hej, hej! Vad vackert det är här! Helt fantastiskt! Det är så härligt, ja. Jag får en kram. Hej! Hej! Hur mår du? Ja, det är bra. Vilket ställe du har. Jag är helt betagen. Ja, nu hade vi lite tur idag. Ja. Men du, så gården här runt omkring, det finns inga ensamstående kvinnor här inte? Det är nog lite dåligt med det, för att på landet är det nog så, tror jag, att man binder sig lite tidigare. Ja. Kanske. Du har ju bott i Stockholm en stor del av ditt liv. Man kan säga då att du kom till Visingsö för sent lite. Det var 16 år sedan du kom hit. Ja. Och då hade alla redan gift sig. Ja, så sett jag. Ja, de som var i din ålder i alla fall. Ja. Naturligtvis så längtar jag efter att träffa någon och få vara med någon. Jag tycker man har kommit så pass långt i livet ändå och lagt så mycket energi på arbetet att nu skulle man vilja lägga energin på någonting annat. Få ägna tiden åt någon annan. One night to be again. One night to speed up. Oj, kom då. Hur många hästar har du? 8 stycken. 8 stycken. Men vilka betyder mest då? Korna eller hästarna? Lika viktiga. Lika viktiga? Ja. Fast det är på korna du tjänar pengar? Ja. Kan man säga. Det är det väl. De här tjänar inga pengar på. Nej, de bara har du. Ja. Det är ju mina vänner det här. Ja, det är dina vänner det här. To call for hands of above. To be. Ovanligt gosiga hästar. Ja, de har blivit så. Ja. Men väldigt, väldigt. Undrar varför, Gunnar? Jag vet inte, men bryr man sig om dem och... Han står ju liksom och gosar med dig och pussar på dig. Ja. Att få bry sig om någon, det saknar jag jättemycket. Och kunna berätta och ha någonting gemensamt med någon. Kunna berätta allting som är spännande, som händer, alla ens planer, allting sånt där. Det vill man ha på något vis med någon annan. Det är jättetråkigt att bara ha det där för sig själv. Men det här är så bedårande vackert. Har man fått Visingsösand i skorna så blir man inte av med den. Är det så? Ja. Då gäller det bara att få hit en kvinna också. Som får sand i skorna, om man säger. Ja, vi får väl prova nu kanske. Ja. Vad är det för tjej du drömmer om och längtar efter? Man har ju vänner då som har sagt att ja, men du ska ha en bondmora som är så och så och kan göra det och det. Ja. Men det känns inte så att det är det som är för mig, utan det kan vara egentligen precis vem som helst som man känner att man, ja, man pratar med, kan diskutera och drömma med och fantisera med. Och... Någon delar livet med i stort och smått. Oh. Men du, är allt det här nu som du håller på med, när hinner du längta efter kärlek? Det gör jag nog hela tiden. Det gör du hela tiden? Ja. Blir du annorlunda då när du är förälskad? Ja. Jag vet väl inte riktigt vad jag gör, eller gör så kanske. Jag kanske går och tror att jag jobbar fast jag inte gör när jag bara irrar runt liksom. Det är jättehärligt. Ja. Va, en Gunnar som irrar runt här på gården, ja, det vill visst. Vi ju säga. Nej, men... jo, det vill jag säga. Jag tror att det finns de som vill vara själva. Men jag är inte en av dem. Så... Det kommer nog hända mycket den här sommaren. Det har bara en sån känsla. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars when we're together. Well, it's always better when